Välkomna allihopa till episod 6 av Vägen till Cristiano Ronaldo. Tyvärr så är det ingen live facecam i den här episoden, men jag ska ändå visa vad jag har gjort i den här senaste veckan. Först och främst vill jag som sagt tacka er för att ni tittar på mina videos och min serie. Och jag vill framförallt tacka för att ni skriver kommentarer. Så jag följer era kommentarer. Som ni ser här på skärmen så har jag valt de här untradable packs. Det var för att det var en kommentar jag tror för en eller två videos sedan som tyckte att jag skulle hellre ta de här packsen. Försöka packa någonting, eller det är egentligen oviktigt, utan ha egentligen spelare så att man kan köra squad building challenges och på så sätt få kanske bra spelare eller coins. Så därför tänkte jag att de här kommande tiden i den här videon så kommer jag visa vad jag packar, och som ni ser så får jag en team of the week, tyvärr inte den bästa, men det kan ju ändå användas till squad building challenges, så det var ju ändå bra. Sen vill jag även passa på att tacka en speciell kommentar här från Adrian K. Det var väldigt trevligt att läsa din kommentar, tack så mycket. Jag följde precis alla hans tips här, jag bytte ut min backlinje, jag bytte målvakt. Däremot var det en grej som jag tyvärr inte kan göra. Han vill att vi ska byta vår anfallare. Självklart Zlatans pace är katastrof, men jag kan inte byta Zlatan. Vi bygger det här laget och det handlar mer om typ Zlatan som ska ta oss till Ronaldo. Det är liksom det som är tanken. Han är den som ska leda det här laget. Vi kan ersätta vem som helst, men tyvärr inte just Zlatan. Så det har vi gjort. Ni kommer se mitt lag som jag kommer ha i den här episoden. Och jag kommer säga också, jag packade en riktigt bra spelare som var untradable. Men jag hade en dubblett. Jag ska visa er alldeles strax vad det är. Ni kanske har redan listat ut det. Men det är en 88 rated. Ja, ni ska alldeles strax få se det. Jag måste säga ändå, jag börjar komma igång lite mer i FIFA. Men jag har tyvärr inte alltid tid att spela in till exempel live commentary eller spela in mer än kanske 3 matcher, som just den här senaste veckan har varit lite tufft att få till det. Men vid sidan av matcherna så försöker jag göra jättemycket trading. Så jag gör lite trading, jag gör lite squad building challenges, och det är mer för att försöka hålla igång och försöka få in coins i själva accountet. Men allt som jag spelar online, det gör jag, det spelar jag in och det lägger jag upp på YouTube. Så jag spelar inte online utan att jag spelar in. Så allt ni ser, det är egentligen när jag antingen förlorar eller vinner mot folk. Och ni kan se det här i våra packs som vi har packat hittills. Inte några superbra, men här kommer den här spelaren som vi packar. Det bästa någonsin i detta FIFA. Dybala 88 rated, det var jättebra. Han var ju untradable, men det spelar ingen roll. Vi har ju en dubblett, så vi bara byter ut honom och så kan vi sälja den Dybala som vi har. Och det var ju väldigt nice. Några av er kanske kommer undra, hur gör du dina så här trading tips? Jag kommer att säga det, men tyvärr inte just nu. Det är en specifik spelare som jag sitter och tradar sönder med. Alltså jag mjölkar sönder den spelaren, jag budar på alla och sen så säljer de lite dyrare. Inte alls mycket dyrare, men jag gör kanske 300 coins för varje såld spelare. Och så gör jag så och nötar det riktigt, riktigt mycket och hela tiden liksom. Och därför tänker jag vill inte avslöja den här taktiken ännu för att, ja, så att det inte blir för många som gör det här. Men när jag får Ronaldo, inga problem, jag kan absolut säga till er. Oj, nu ringer min telefon, ursäkta. Men som ni ser där, vi skaffade in Gomez in i laget och sen skaffade vi in den här Tio från Colombia. Han var riktigt, riktigt bra. Jag var väldigt nöjd med honom. Han är 88 i pace i mittfältet. Jag tänkte att han ska ersätta där lite. Och det var väldigt nice. Och jag tänkte att vi provar i den här episoden att köra med Nainggolan i mittfältet. För det var någon som hade snackat lite om Khedira. Jag tänkte att vi kan byta. Vi har ju förlorat egentligen varenda match med Khedira sen vi liksom skaffade in honom. Vi har kanske vunnit några, men jag tänker att jag gillar ändå Nainggolan som CDM, så jag vill ändå ha tillbaka honom, prova honom med Theo och se om det blir en bra kombination. Även om Khedira är en riktigt, riktigt stark och stor spelare på CDM-positionen. Han är liksom inte den där som har finessen och är så där rörlig och fin liksom med bollen, utan han är med den där tunga och tjocka CDM som vinner precis allting. Så det är lite bra med omväxling. Och jag måste säga, i den här episoden, Zlatan var på G. Zlatan visade dig, Adrian, varför jag inte kan släppa honom. Han visar vem som är kungen och han hjälpte mig en hel del i den här episoden. Som ni kan se här, Delight gör en riktigt bra match. Han har gjort riktigt bra
vad heter det, försvarsspel, och det är det som ni ser här när jag spelar in med lite slow motion. Men jag måste säga att en av de favoriterna i det här laget, det är definitivt Gomez. Han var fantastiskt, fantastiskt bra. Jag förstår inte hur jag inte har skaffat honom innan. Jag tycker han är den bästa spelaren egentligen efter Zlatan i mitt lag. Helt klart den bästa. Han är så rörlig och så smidig och extremt snabb. Det är liksom ingen som fångar honom, och plus att jag kan vifta mig vänster och höger väldigt enkelt och komma förbi genom ett väldigt trångt och starkt en mittbackslinje. Så är han väldigt bra och rörlig där och kan lägga fram fina bollar till Zlatan, och Zlatan behöver liksom bara en chans och han sätter den. Och vi ser här Tio, han är riktigt bra, hans 88 i pace, det hjälper mig jättemycket. Vi har Eriksen i det här anfallet, han lägger in en fin boll till Zlatan och Zlatan missar inte såna här. Det spelar ingen roll, Zlatan är inte den snabbaste, men han har en av de dödligaste avslut i det här spelet. Alltså han sätter ju varenda chans, så han behöver en chans. Det spelar ingen roll om jag inte kan springa till mig den chansen, om jag kan få en till en pass och det liksom finns ett skottläge, jag skjuter med Zlatan, det är liksom så det funkar. Det här var bara ett roligt klipp som jag la med i den här videon, jag tyckte det var kul. Och som ni kan se, Zlatan är skadad. Även med skadad Zlatan med vänsterfoten, han straffade sönder den här spelaren. De var två personer, han satte fyra mål mot dessa två spelare. Och de ragequittade, de ville inte ha med mer Zlatan att göra, utan de hade fått nog liksom. Ja, så Zlatan är riktigt, riktigt, riktigt bra. Och ja, jag älskar honom så mycket, så jag kan tyvärr inte sälja honom eller byta honom i mitt lag, utan han får köra på och så får vi byta allt annat i sådana fall. Går det inte, så är det inte för att det är Zlatans fel, utan då är det för det är någonting annat. Men ni kan se, det här laget, det känns så komplett. Alltså man har Zlatan på topp, riktigt bra där. Gomez, Tio, skapar riktigt mycket kaos i mittfältet. Och sen har vi skaffat in en ordentlig liksom backlinje med Koulibaly, De Ligt. Och sen har vi Donnarumma som målvakt. Och det är fantastiskt bra. Kolla här, Zlatan, alltså han nötar hur mycket som helst. Alltså han är bäst. Jag lärde mig att spela liksom på ett annorlunda sätt som inte kräver pace. Det är så man är tvungen. Har man Zlatan på toppen så måste man spela på ett sätt som inte kräver att Zlatan måste springa. Utan jag springer med alla andra och sen lägger jag in bollen fint till Zlatan. Eller så passar jag Zlatan, han håller i bollen och sen låter han sina kompisar löpa. För han är ganska rörlig, Zlatan, även om han är stor och stark. Han har väldigt liksom rörlig och väldigt smidig i kroppen. Och den här killen, han la faktiskt ett fint mål här. Även Koulibaly liksom bröt bollen, pressade honom, så kunde han ändå chippa över. De Ligt här trodde jag gav iväg en straff, men det gjorde han inte 88 minuten, och han var väldigt nära på att göra två mål där. Men det gör han inte, utan vi vinner den här matchen också. Och det gör alltså att vi har i den här episoden 3 spelade matcher, 3 vinster, och vi tar oss upp från nästan, alltså jag vet inte ens vad det heter, relegation, alltså att vi sjunker ner till division 4. Så det hjälpte oss i den här episoden. De här 3 vinsterna, Zlatan och det nya laget, det var fantastiskt bra, och jag tror vi får fortsätta på det här. Mitt motto är liksom, man ska inte byta på ett vinnande koncept. Laget ser ut så här just nu. Har ni några funderingar, några kommentarer, ni får jättegärna lämna dem i kommentarsfälten. Jag läser som sagt alltihopa. Och jag hoppas att vi syns i nästa episod. Och jag ser fram emot nästa video. Ha det gott allihopa.